Hej, vi håller på att bygga Little Bits robotar. Vad heter du? Ken. Gustav. Och Erik. Och vad är det för någonting ni har byggt? Vi har byggt en liten radio med pausknapp och lite bytkanal. Så det är en radio med pausknapp och bytkanalknapp. Och så är det lite belysning där. Så är det så att den startar med belysningen när man trycker på knapparna där? Nej, för det är två olika batterier. Ah, ni har kopplat två olika batterier. Ett som går till... Så den där stängs av när man... Så där. Och det andra... Går in dit. Och här inne under er konstruktion så finns själva det som gör ljud. Ja. Vad är det för någonting där inne då? Det är lite så här... Högtalare och en liten grej som jag inte precis kommer ihåg vad den heter. Det är någon... En MP3-spelare ja, tror jag. Ja, det är en MP3-spelare och så är det en... Och en startknapp. Ja. Hur var det att bygga med Little Bits tycker ni? Roligt. Var det något ganska svårt? Vad skulle ni vilja bygga nästa gång? Om ni skulle bygga igen, vad skulle ni vilja bygga då? Kanske lite kakor. Är det något annat ni skulle vilja bygga? Om ni fick bygga igen? Bygga något annat eller? Ja, det får du bestämma själv. Det vet jag inte riktigt. Nej. Har ni andra några idéer? Vad ni är sugna på? En kolossal robot. En robot. Mm. En robot som typ kan gå runt. Häftigt. Tack så jättemycket.